Men tjenare, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt utav Svensk Journeyman. Vi är The Big Boys, vi har tagit över Djurgården och det är dags för årets, Jostics. Ja, det borde väl egentligen vara årets, va? De har väl inte mötts... vad har hänt här? Resultatrad nerifrån och upp. Jo, de har redan mötts en gång, så det är årets andra. Vad är det här? Datum, tack. Så, perfekt. Sortera efter datum. Jam, jam. Förra vart 1-1 här och nu ska vi åka till Solna och spela bortamatch mot AIK. Vi kollar vad Thomas Wilbacher tror om matchen. Alltså Djurgården är ett riktigt skitlag alltså. De kommer göra sin säsong och de kommer göra en bra säsong säkert. För de har Tolle och de har Bergstrand och det garanterar någonstans någonting bra med alltså som lag och lagbygge och alltihopa. Alltså Djurgården är ett skämt alltså. Tack Thomas för din input. Två spelare har klubben signat innan jag kunde säga någonting. Patrick Peda från Spal, en polsk 22-årig mittback / defensiv mittfältare. Ser helt okej ut skulle jag säga. 250 000 i månaden, kanske är lite i överkant, men överlag en bra mittback som de plockar in. Sen vet jag inte varför de värvar den här killen, Georgios Mantatis, 27-årig grek, 295 000. Why you do this? Gratis såklart, så att vi förhoppningsvis kan vi sälja honom nästa fönster för 6 miljoner. Man vet att man har bytt och kommit till en stor klubb när vi har Ara Ahto som säger jag trivs inte i klubben, jag kommer inte till rätta. Och jag säger, men du kan få betalt semester och åka hem till Finland och umgås med dina vänner i Finland, med din familj, känn dig hemma. Sen kommer du tillbaka när du är redo. Han bara, nej jag tror inte det hjälper, säger han då. Och då säger jag, okej, men är det språket som är jobbiga? Jag betalar en språkkurs till dig så du kommer in liksom i laget. Nej, jag tror fortfarande det hjälper. Ahä, ja, men då säljer jag väl då om du ska vara så. Åh, vad bra, sa han då. Och vi hade precis värvat honom för 3,75 miljoner och jag satte ett pris på 4 miljoner kronor. Tänkte att är det någon som ens vill ha honom? Malmö kommer in och bara, vi lägger ett bud på 2,2 miljoner. Jag bara, men 4 miljoner. De bara, japp, 4 miljoner är det. Och jag bara, okej, 4 miljoner för honom. Vi tjänar 250 000 på honom och haft honom i ett halvår i klubben. Då kommer styrelsen in och bara, nej, vi stoppar det här. Bosse Andersson kliver in med sin frilla. Kanske inte jag ska säga någonting, men den här vilde vuxet jag har nu. Han bara, vi stoppar den här för vi tycker vi ska ha mer betalt. Vi anser att vi ska ha 18 miljoner och även det är det bästa. De anser att avtalet borde vara värt 18 miljoner. Det är det minsta de kan acceptera, men även det är lågt. Då vet man att man har kommit till en stor klubb när de säger att de ska ha 18 miljoner för en halv sunkig 20-årig finländsk högerytter. Bra Bosse Andersson. Och jag bara, okej, visst. Så jag erbjöd honom för 16-15 miljoner eller någonting. Ingen nappade. Så är läget. Hoppas det dyker upp ett 18 miljoners bud för Ara Arto Hachto. Sure. Jag har spelat en match också emellan. Vi vann den matchen. Första minuterna så gjorde Melekele mål för Östersund och vi följer upp med två mål innan halvtid och håller kvar i den här 2-1-ledningen. Så två raka vinster med Djurgården och nu är det då AIK och IFK Göteborg. AIK har vunnit typ 5 av sina senaste matcher eller något sånt där. Ska se. Oavgjort vinst. Ja, de har inte förlorat på många matcher i alla fall. Vi är 5 poäng från toppen. Skulle vi vinna den här idag så skulle vi få en bra skjuts upp mot toppskiktet. Vi fortsätter spela den här Mofek som
med Sala. Sure. Det har funkat hittills. Jag har inte ändrat någonting på det. Mantatis vill ha. Du får nummer 29. Grattis. Nej, jag har hållit min 11 i båda matcherna och kommer hålla så i den tredje matchen. AIKs form innebär att de ligger på första plats i formtabellen. Förhoppningsvis kan vi sätta käppar i hjulet. Jimmy Johansson har inte gjort mål på ganska lång tid. Målen kommer snart. Selmani har varit målform på slutet. Jag hoppas att det håller i sig. Under Larssons form. Hoppas att hans form håller i sig. Derby på Råsunda höll jag på att säga, men det är ju inte. På Friends Arena. De har en läskig snubbe som heter Wahlström där. Okej, här kommer första highlighten. Det är AIK som har inlägget, men Bråtveit är där. Och det är till och med straffspark. Tack så mycket för den domaren. 6:e minuten. Hussein och Bråtveit går åt fel håll. Okej. So you wanna play hardballs, eh? AIK. De har den här snubben, S. Wahlström, som är ett giftig 21-årig svensk. Bjerkebo ser också rätt farlig ut. De har ett gediget lag. AIK. Det har vi också. 2 gula kort på våra mittbackar. Det är alltid bra att ha första kvarten. 2 skott på mål, 3 skott på mål. Kan vi vinna en boll här då? Pressa, Une. Kanske står lite väl högt upp, men backlinjen ser ut som. Ser ut som Örgryte plötsligt den här matchen. Kusu, gult kort. Det är liksom ost. Det är rena ostprovningen, smakprovningen här. Det bara delas ut ostbrickor. 3 till oss, 1 till dem hittills efter en halvtimme. Ostprovning. Här kommer ett fjärde för oss, Max Svensson. Kräv mer. Myklebust har gjort många misstag. Det spelar ingen roll hur många misstag Myklebust gör. Han heter Myklebust. Hallå. Säger sig självt att han ska få spela. Det är ingen som byts ut här för man... För att man gör misstag om man heter Myklebust. Det är fri passage till att göra vad man vill. 1-0 och... Ge fansen någonting att vara stolt över. 2 reagerar bara. Ja, okej då, kan jag väl göra. Kusu. Myklebust. Mofek. Myklebust. Inlägg. Ingen är där och hugger. Ambrosius. Bråtveit. Une Larsson. Bra boll. Granberg. Selmani. Kom igen. Granberg. Aj, Svensson. Synt. Nu då. Vad kan vi här? Nu känns det som våran highlight det här. Det här känns som våran highlight. Nu kommer målet. Jag känner FM 01110. Alltså är jag in the matrix eller är jag synsk som Saida? Jag bara känner på mig när det är mål. Jag bara känner på mig. Selmani 1-1 och Jimmy Johansson med framspelningen. En delikat pass. Selmani gör det han gör. Han fortsätter bara stänka mål. Förutom Bajser då, som vi får in som mittback, så jag vet inte vad mer vi ska stärka upp riktigt. En ny mittfältare kanske. Några mer. Jag läste på FM Sweden någon som hade väldigt lyckat med att spela ytter mittfältare på fel sida så att säga. Vanligtvis vill jag ha en högerfotad på högersidan för att han ska kunna slå inlägg liksom från högersidan. Wahlström som jag varnade om för nyss sätter 2-1 i 66. Bli kreativ. Men han hade bytt då, så att högerfoten på vänstersidan så att de bryter in och gör väldigt mycket mål yttre mittfältarna.
skulle vara intressant om jag kunde hitta någon vänsterfotad yttermittfältare och testa. I have to go for it now. 10 minuter kvar. Muffek. Ja, mittfältare till behöver jag ha. Släng in Edwards. Svensson mot nyförvärvet. Jimmy får vara kvar. Ja, vi testar nyförvärvet. Ser om man kan leverera direkt. Man Tattis. Kom igen då, gubbs. Nej. Det är första torsken för Djurgården här. Tredje matchen för Jostik. Ser ut att bli 2-1. Om inte 3-1. Nej. Är det ett rött kort på... Jajamän, det är ett rött kort på Ambrosovic. Switch. Typiskt. Ska vi se. Kusu. Granberg. Ut med Granberg. In med Heric. Och väldigt offensivt. Ja. Kom igen, gubbs. Kan vi få ett skott till bara på mål? 3 minuter. 2 minuter. 1 minut. 40 sekunder. Nej, ingenting. 2-1. Surt. Surt. Men som sagt... förvänta sig att vi ska komma på över halvan, vilket känns som inga problems. Kvala in till Champions League till nästa år. Hur rekommenderat? Okej. Okay. Den är nödvändig, föredragen är rekommenderat. Vinn allsvenskan om 2 år. Yeah. Det vore ju någonting. Djurgården förlorar tvillingmötet. Jag vet inte varför det kallas tvilling. Har du någon information om varför det kallas tvillingderbyt, så får du gärna anteckna det i ett litet meddelande här nedanför kommentarsfältet. Surt att förlora mot rivalerna. Yes, vi hoppar vidare mot matchen mot IFK Göteborg. Jajamän, välkommen tillbaka. Och vi håller på att göra lite deals i bakgrunden fram och tillbaks. Men ja, vi ska fokusera just nu på IFK Göteborg på hemmaplan på Tele2. Tyvärr gick Koso sönder precis. En vrickad ankel, borta ungefär 3-4 veckor. Ambrosovic, så då fick ju rött kort senaste matchen, avstängd. Och en ytterligare en spelare här är skadad. Så det blir en liten rokad, tror jag. Vi släpper ner Mofek där och vi slänger upp killen som vi ville spela första matchen med, Senset Norrbaggen, som ett Sala. Förutom det tror jag vi... Peda skulle vi också kunna spela där istället faktiskt. Jag tänker efter. Okej, okay, vi vill inte spela Peda där. Han passar inte den rollen. Så Mofek får spela. Och så har vi Peda på bänken. Yep. Sounds good. Sounds good to me. Anfallare måste vi nog titta på. Ha en... Ah, just det. Vi hade ju en skadad spelare, eller vad säger jag. Rött kort på honom, ja. Vem ska vi plocka in? Abrahamsson. Ja. Fyra. Då får du nu dubbelfyran istället. Jag dubblar. Du vill ha nummer 4. Jag ger dig 2 4.
kompis brush. IFK Göteborg slog vi ju med Örgryte i derbyt, Göteborgs derbyt. Så jag hoppas att vi kan leverera den här matchen också med ett mycket bättre lag emot IFK Göteborg. Som sagt, jag håller på att fixa och trixa lite deals. Tittar över lite spelare som jag kan frigöra budget på. Mikkel Bust, Herrich, bra där, Rune Larsson och Selimani. En gång till. Aj, han gick inte för det. Svensson. Hörna va? Ja. Tyckte väl att den touchade bara in ut. Svensson. Just det. I nästa avsnitt så måste vi kolla in Tele2 Arena. Också en av de mer kända arenorna i Sverige kanske. Men vi ska försöka göra en mental note med att börja nästa avsnitt med att kolla in Tele2 Arena. Och lite omkring där. Omkring Globen. Här då kommer IFK Göteborg med Noah Alexandersson. Bra skott. Bra räddning. Kattor i ögat, perfekt. Så ja. Lite tvådelad kring Bråtveit. Han är värd mycket pengar. Och han har inte jättebra stats, men han spelar ju fantastiskt bra under match. Under match. Så... ja, vi väntar. 12 miljoner ska jag ha för han. Inte ett öre mindre. Både var det Malmö och Häcken är intresserade av Bråtveit nu. Selmani. Tommy Mycklebust. Bästa namnet i det här laget. Med hästlängder. Tommy Mycklebust. Favoritspelare. Och en assist av Selmani. Mycket bra. Han var inte stor. Mycket robust. Kolla hur lång slash kort han är. Här kommer en fin boll till Strand och Bråtveit igen. Mycket bra aktion. Mycket robust. Han är så det där 1,75. Svensson. Så ut som att vara ännu mindre än 1,75. Johansson, Svensson, mina yttrar. Två talangfulla svenska yttrar. De känns som att jag vill typ bygga laget runt om, att jag gärna har kvar dem. Svensson. Och framförallt Johansson. Johansson är ju riktiga framtiden. Här kommer Mycklebust igen. Selmani. Du. Bara upp med dem. Upp med dem. Vi är tillbaka. Pistolfingrarna. Kvällen börjar en hård dag på jobbet. Sen kommer man hem. Dra på han David Guetta. Känner liksom, man sätter på den här härliga David Guetta som han heter. Nej men missen, är du också glad? Hej, kom och så hej. Ja men kom då. Prr. Jättehungrig katt. 2-0. Och det känns som vi kan ta en uppmuntra på det. För att vi hade nästan 3-0 utav han här, vem det nu var, Johansson. Hej, vill du vara med på YouTube? Jättehungrig. Söt kissekatt. Världens sötaste katt, säger en del. Det vill säga jag och min fru. Och det har vi alldeles rätt i. För det är du säger. Kolla vilken söt katt. Don't you love her? Don't you love the look of that little kitty cat? Mofäck med bollen. Över till fotbollen nu igen. Johansson.
Johansson, oh, han bara dribblar, flyter förbi. Jag gillar hur offensiva mina högerbackar är också. Att de orkar jobba hem. Oh, bollen når inte riktigt fram till Johansson. Här då, Svensson, nej. Mycklebust. Mofek, Granberg, ut till Mycklebust igen. Inlägg och... Nej, Johansson, plocka ner den. Spela ner den. Till Fjortoft, Lövik och... Svensson nickar bollen över. Det är bra spel. Det är riktigt jogga bonito samba fotboll. Min katt älskar det i bakgrunden. Bråtveit, safe hands, Bråtveit. Vill vi göra något byte? Herich med bollen, Mofek ut. Fjörtoft, Lövik spelar över bollen till Seymani. Fick en fin boll, han slår fram. Selmani missar, han får missa lite om man vill liksom, så att han inte blir uppsnappad av de riktigt stora klubbarna. Så är det bra sagt åt honom så här: vore bra om du, när vi leder med 2-3 mål eller något sådär, om du kanske skulle kunna tänka dig att missa lite, så att det inte, vi vill helst inte sälja dig. Ska vi göra ett dubbelbyte på Pripp och Jake på våra yttrar. Pripp som sagt får komma in och försöka glänsa lite för att få mig att behålla honom. Han är övergångslistad. Jag satt ut honom direkt. För de pengarna kan vi få in 2,5 bra spelare för. Här kommer IFK Göteborg, Strand. Och det är bra. Och det är Mycklebust som nickar undan den. Inga problems för Mycklebust. Strand och Bråtveit. Han tar allt. Ska jag förlänga kontraktet med Bråtveit? Han kommer nog inte acceptera det, för han vill lämna för en större klubb. Men 2-0 is in the bag. Och framförallt 3 poäng is in the bag. Mycket bra. Ytterligare en nollen hålla. Hållen nolla menar jag. 28 poäng. 5 poäng upp till Häcken. Och 6 poäng upp till AIK. Mjau, mjau. Ja, jag ska lägga på nu och mata dig. Det är lugnt. Ta det lugnt. Larsson triumferar mot IFK Göteborg. Jake Larsson. Ja, ah, han är IFK-produkt. Ja, just det. Mjau. Perfekt ju. Djurgården erhållit 385 000 på grund av en vidareförsäljning på Albin Strand. Var det han vi mötte precis, eller? Eller va? Ja, ah, han har spelat ett visst antal matcher. Åh. Oh. Nice. Selmani, form. Fortsätt göra mål bara. Bara fortsätt till mål. Så där, boys and girls. Vi... närmar oss inte slutet av säsongen. Vi är fortfarande på mitten av säsongen, men jag tror att vi återkommer med Svenska Cupen. Ursäkta. Men vi återkommer med Svenska Cupen i nästa avsnitt. Och kanske Malmö. Kanske intressant att se. Vi ska checka in deras lag. Jag tror inte vi har spelat mot dem den här saven än så länge, om jag minns rätt. Så de har Koma Babacar på topp bland annat. Lite intressant. Men ja, Oscar Lewicki har de också kvar, fortfarande klubben. Tänkte att han hade varit ute och svängt i Europa, men hade han inte. Oh well. Som sagt, tack för att du har kikat på det här avsnittet. Vi ligger i topp. Örgryte sjunker som en sten. sen vi lämnade. 3 torsk har de haft då. Nej då. All right. Tack för att du kollat på det här avsnittet. Vi ses igen i nästa avsnitt. Ha det så bra. Ciao.